Alleluia, alleluia.
era cruelle, den heiligen Willibald auf Eichstätt, den heiligen Thomas Morus, den heiligen Anton Maria Claret und den heiligen Giuseppe di Cupertino, ob in dem Dagens Helgon, den heiligen Antonino, dom alla har något gemensamt. Dom har det alla en särskild kallelse, vilket dom inte fann genast utan bara efter några omväg. Dom upplevde alla en tid i livet då dom inte visste vart Gud egentligen kallade. En tid av osäkerhet och ibland en tid av tvekan. Precis som det hände, som evangeliet berättar, den helige Josef, som också under en tid inte visste vad han skulle göra och hur han skulle behandla jungfru Maria, tills han plötsligen hjälptes genom det mirakulösa ingreppet av ängeln i drömmen, som i ett ögonblick löste alla bekymmer och tog bort all osäkerhet och ångest. Kära troende, när vi är här på vallfärd, tänker vi på det att dess mål är just denna plats som Jesus själv har tillbjudit sig för klosterkyrkan och som är också gravplatsen för relikerna av flera svenska helgon. Det är nu ett lämpligt tillfälle att tänka på det stora målet med det mänskliga livet. Det är det målet vi alla har, målet i evigheten. Det är himlen. Men det räcker inte, ty för att nå det eviga målet i evigheten är det också nödvändigt att man känner vägen som leder dit och att erkänna Guds vilja för mitt liv, att erkänna min särskild kallelse och att följa den. Den helige Antonino, som idag anses vara en av Dominikanordens största teologer och helgon, kände som ung man en kallelse till Dominikanorden, men han blev besviken när hans första ansökan avböjdes av ordens överordnade. Han fick vänta ett år och bara sedan accepterades han till klosterlivet. Nu kan man undra om den helige Antonino verkligen hade en kallelse till klosterlivet, till Dominikanorden. Varför lät då den gudomlige försonaren honom vänta så länge? Och precis samma sak skulle man kunna fråga om den helige Willibald av Eichstätt, som under en lång tid visste inte vad som Gud ville för hans liv. Också den helige Thomas Morus, som var flera år i ett kloster, katolskt kloster i London. Och de alla, de
ideas. Her burden on the third to spread sets on a near metro and acts of utonicate of framework. Thank you.
Oh.
ecce arms, ecce vitoli peccatum.